Tja bloggen! Ja, nu är jag tillbaka. Fixat nya tuttar. Lite trummor över hela. Gjorde dem själv idag faktiskt. Jättefina. Först liksom, det var ju inte svårt att göra. Jag tänkte först liksom ta ett sånt här stort påskägg och lägga så. Men jag tänkte att det var lite för stort och det skulle se ut som hängtuttar. Så jag valde att ta lite mindre storlek, liksom så här då. Så här då. Det som är bra med de här är att då kan man flytta dem hur man vill. Så men om jag vill ha tuttarna här uppe så slipper jag en push-up liksom. Då kan jag bara trycka upp dem så här då. Men om jag vill ha dem längre ner, lite så här mer fint, så kan jag bara trycka ner dem. Men de är faktiskt jättefina. Tycker om dem. Ett riktigt bra kap. Ja. Och så har jag gjort mina läppar lite vita. Tycker ni de är fina? Men nu ska jag fortsätta trumma på mina tuttar. Så heter det. Men det var första videoupplägget. Hej då, bloggen! Puss puss!